Välkomna upp hit. Tack så mycket. Ni får sätta er ner och andas och gärna dricka lite av det vatten som vi har ställt fram. Det där är en rätt tuff grej, alltså att gå direkt ifrån ett uppträdande och sätta sig och bara liksom komma ner i andning. Som ni nästan får vänja vid, höll på att säga, för att det är... Vi har ju alla stora artister här i Nyhetsmorgon. Uh-huh. Men nu har jag gett er en chans genom att babbla på att andas här. Grattis! Tack så mycket. Till finalplatserna. Trodde ni att ni själva skulle hamna i final, ärligt talat? Nej. Ja, betyder det där? Nej, men det, man har ju alltid hoppats där. Fast man har ju aldrig vetat. Mm. Det var så himla hård konkurrens. Hur kände du? Du var ändå rätt självsäker ganska tidigt och kände att du och eventuellt Sibel skulle kanske kunna hamna där. Så tippade jag nog första veckan. Nej, men alltså, jag har ju alltid trott på det jag har gjort. Sen var jag lite osäker på hur det skulle funka i idolformatet. Liksom. Mm. Men det har gått ganska bra. Ja, det kan man väl säga. Du står ändå som finalist på fredag. Men det är lite roligt, för du är den här lite rockigare killen som gör din egen grej. Och som, någonstans så fick man en känsla av att det var lite sådär småpinigt, tyckte du i början, att vara med i Idol. Det var liksom inte riktigt rockigt, om man säger så. Nej, det var inte det. Och jag höll ju på det ganska länge. Jag berättade inte för polarna och sådär att jag var med. Var ju beredd på att ta lite skit från dem. Men så blev det inte heller. Ingenting blir som man tror. De förstår det här. De tycker det är bra. Du fick ingen skit av dem? Nej. Det kanske beror på att det gick så bra som du gjorde ändå. Ja, de försöker väl hänga med på det tåget nu. Ja, just det. Nej, jag vet inte. Agnes, från gymnasiestudier i Vänersborg till extremt bevakad, omskriven och påpassad artist i Stockholm. Mm. Berätta, hur har den här hösten varit för dig? Den har varit först och främst väldigt rolig, men det har varit så himla annorlunda. Liksom när man var hemma i Vänersborg så liksom gick man i skolan och gjorde inte något speciellt sådär. Och nu så ska man liksom... Ja, man får ändå lite press här, att man liksom måste vara stark och så. Vad tycker du har varit det roligaste och det jobbigaste under hösten? Det roligaste har ju varit framförallt på fredag. Jag får stå på scen och liksom bara få stå inför en publik och sånt där. Sen det jobbigaste har nog varit när man känner att det inte kommer funka. Liksom när man får en massa låtar och man måste hinna öva in och liksom göra det bra och sådär. Och att man känner, nej, jag kommer inte klara det. Stressen. Ja, precis. Att klara av det. Har du märkt att människor har förändrats i din omgivning efter att du har blivit så känd som du har blivit? Nej, det tycker jag inte. Nej. Sebastian, eller jag ska inte säga att det är en smäll, men några av de smällar som ni kanske har fått ta är det otroliga mediauppbådet kring er. Det skrivs ju om er dagligen i tidningarna. Och bara nu, om det var igår, så stod det att ni var ett par. Det var ju roligt att höra. Det var jättekul för oss att höra också, att någon berättade det. Det stämmer inte att ni är ett par? Absolut inte. Alltså Agnes är ju som min lilla syster, det vore ju helt bisarrt liksom. Ja, men det är liksom helt fel, det är inte alls som... Men hur hanterar ni allt det som skrivs om era? Blir ni arga, blir ni ledsna eller skakar ni bara av er det? Det är mest att man skakar bort det. Det går liksom inte att bry sig om allting som står, för då skulle man vara helt sån här till slut. Jag tänkte på, nu på fredag så ska ju ni stå i finalen. Vem av er kommer vinna? Vad tror du, Agnes? Jag tror jag kommer vinna. Vad tror du, Sebastian? Jag tror att Agnes är lite favorittippad, alltså. Men det är skönt att slå i underläge ibland. Visst är det. Det är det. Hur som helst så önskar jag båda stort lycka till. Jag håller båda tummarna, en för var och en av er. Och hur som helst så antar jag att ni ser framför er en karriär som artister. Absolut. Mm. Det gick ju bra för Darin, han kom ju två. Ja, precis. Tack så mycket för att ni kom hit och lycka tack till. Själv. Tack väl.